Och varmt välkomna till Kökets baktips. Idag ska jag baka en drömmig rabarberrulltårta. En fluffig rulltårtsbotten som fylls med rabarberkräm som smakar ljuvligt. Och den är superenkel att göra. Jag kommer helt enkelt bara att koka upp rabarber tillsammans med citron och vatten. Har jag lite syltsocker och ägg. Och sen efter en kortare skönhetssömn i kylskåpet är den redo att fylla min rulltårta med. Och den här rabarberkrämen är verkligen superenkel att göra. Det är bara att hacka upp rabarben, man behöver inte skala för att den kommer ändå kokas och silas sen. Och det går lika bra att använda fryst rabarber som färsk. Eftersom att det nu är så himla skönt att man inte behöver ha en trädgård för att kunna baka mer rabarber. Nu har jag i alla rabarber tillsammans med citronsaft och vatten. Och poängen här är bara att få upp konsistensen på rabarben bara så att den blir så här mjuk och härlig. Sen när jag silat det här rabarbermoset och fått en fin puré så kommer jag att sjuda den i ett vattenbad tillsammans med syltsocker och ägggula tills sockerkristallerna av syltsockret har löst upp sig. Då är den redo att ställas i kylskåpet och tjockna till en härlig kräm. Förutom att fylla en rulltårta med den här ljuvliga rabarberkrämen så funkar den utmärkt att ha på scones, i tårtfyllningar eller bara äta den som den är med sked. Supergott! Nu har jag haft i kallt smör här i krämen så att den ska hjälpa krämen att svalna. Och sen ska vi röra om här tills den har svalnat helt och hållet. Sen plastar vi in skålen och ställer den i kylskåpet så att det inte bildas någon yta på krämen. Och under tiden som den stelnar i kylskåpet så kommer jag att göra rulltårtan och den går supersnabbt att göra. För att göra den här rulltårtan så börjar jag med att vispa ägg och strösocker riktigt vitt och pösigt. Och i den andra bunken kommer jag ha i vetemjöl, majsstärkelse, bakpulver och vaniljsocker. De kommer jag sen att sikta ner i ägg- och sockerblandningen, vända ihop dem till en jämn smet. Och sen är det bara att bre ut smeten på plåten och in i ugnen. Sen är det klart! Att baka rulltårta, det är lättare än vad man kan tro. Och de bästa tipsen för att alltid lyckas med sin rulltårta är att vispa ägg och strösocker riktigt vitt och pösigt. Att sikta ner de torra ingredienserna och sen vända ihop smeten försiktigt med en slickepott. Sen ska man inte grädda den för hårt eller för länge i ugnen så att den behåller sin flexibilitet. Och innan man fyller sin rulltårtsbotten så har jag ett supertips vad man kan göra för att den inte ska spricka när man ska rulla ihop den sen med fyllningen. Men det visar jag sen efter att vi har gräddat rulltårtan i ugnen. Tipset för att få en rulltårta som inte spricker det är att rulla in den i en ren kökshandduk medan den fortfarande är rykande varm från ugnen. Man rullar in den i kökshandduken och låter den svalna i den. Sen är det bara att rulla upp den, ha på den härliga krämen, rulla ihop och sen är det bara att servera. Drömmiga rabarberrulltårta äntligen färdig. Den är redo att serveras på en gång och receptet det hittar ni på köket.se. Ha en fantastisk helg. Hej då!